är bara en kanin med kavaj. Och klocka! Jag ser, jag ser! Det var märkligt. Varför har en kanin så bråttom, tro? Hallå, vänta! Jag ser, så ser. Och spring med mina ben. Har inte tid att hälsa er. Jag ser! Det måste vara något hemskt viktigt. Som ett kalas eller något. Herr kanin! Vänta! Nej! Jag har inte tid att talas vid. Har inte tid att hälsa er. Jag ser!